Veckans Sparpod, gästas av ingen mindre än Philip Scholtze, sparekonom på Fondbolagens förening. Och Det blir ett avsnitt fullspäckat med fondtips. Vi pratar flöden, hur sparar svenskar i fonder och inte minst då, lite tips och tricks hur man väljer bra fonder. Allt detta och mycket mer är du ut nu. kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden och denna vecka har jag en fantastisk gäst. Hjärtligt välkommen till Philip Scholtze. Tack så mycket, Alexander. Du är jättekul att ha det här. Ja, det är ju första gången jag får vara i den här studion. Ja. Och, eh... och det säger lite konstigt, men, eh, men där har vi landat. Det är Inte jättekonstigt, men eh, det, det är liksom en ära att komma hit. Men jag har ju rört mig mycket i liksom, miljön och liksom, ganska nära, ja. eh, men aldrig varit liksom, innanför dörren i just studion. Nej, för jag, jag höll ju på att säga välkommen tillbaka, Filip. För du ja. har ju ändå varit här en vända på Nordnet. Ja, men det har jag. N när var du här sist? Jag var här, alltså Ska man dra riktigt långt tillbaka... Så jag, jag började lyssna på Sparpodden hösten 2013. jag tror det var då, det ja. eh, och då pluggade jag i Kanada på en utbytestermin. Eh, och sen på hösten, eller våren sedan 2014, eh, när jag kom tillbaka då så, så gjorde jag ett internship här med dåvarande Ginter eh, så att, eh, och sen var jag Günther i ett och ett halvt år och sånt där. Ja. Innan jag sen eh, tog mig vidare till unga Unge eh, som eh, Där jag lärde känna dig. Ja. Du lärde ju känna mig delvis. Det gjorde jag faktiskt orden. här. Det är, det, var, det är sant. Det var ju det du som flit... anställde mig ja, det till Unge Det stämmer. <laughs> Så det var ju på Nord när vi lärde känna varandra. Det är helt rätt. Ja, och det här var ju tillbaka till 2014. Ja, exakt. Ja. Tiden flyger i ja, världen. Vi möter oss tio år. <laughs> ja, det är lite spännande. Ja, det är jättekul. Så är är sen... ja, jättekul att vara här. Ja, men du, det är, eh, nu är du aktuell i din roll eh, på Fondbolagens förening som sparekonom. Aj, och vi ska prata massa fonder. Fondtips, eh, fondsparande, flöden och allt däremellan. Men jag tänker ändå för ändå lyssnarna de, de känner säkert igen dig lite. Man har nog hört en, en eller annan podd med dig. genom åren. Kanske. För Du har ju också poddat ganska mycket. Ja. men det har jag. Eh, När Tunga sen kom... Till startade jag och Niklas Andersson, som många också känner till... <laughs> så startade Vi igång en podd som heter Prata pengar. Ja. Vi fortsatte egentligen på något som var UA-podden som några ideella medlemmar i Aktiespar hade startat. och Sen så ville de inte fortsätta med den, så då tog vi, tog vi tag i den. och Så startade vi Prata pengar. Så det blev väl en hundra avsnitt där under ett par års tid. Då. Ja. Så det, det är inte helt ovanligt att så känner igen min min röst. Så det är <laughs> ja, det är kul om man har lyssnat. Och nu lägger vi ut det här på Youtube också så nu får man ju se hur det ser ut om man nu inte har lyckats komma över det. Exakt. Men jag tror att man har ändå sett dig. Du gjorde en liten sväng på Vansa. Du har varit på Peppins yes. och nu då Fondbolagens förening. Det stämmer. Och berätta gärna lite vad spar ekonom på Fondbolagens mm. förening. Vad vad är din roll vad är ditt syfte? Vad brinner du för? Jag brinner ju för sparande. Ja. Det är den röda tråden i alla mina uppdrag. Som jag har haft innan. Fondbolagens förening är ju en branschorganisation som ska jobba för fondspararnas och fondbolagens gemensamma intressen. Och Det är det som kickar igång mig lite att Vi har ju nästan 50 stycken medlemmar som är fondbolag och som förvaltar nästan 90 av den svenska fondförmögenheten. Det, liksom, det är en väldigt stor, en stor organisation. Ja. Eh, och Sen eh, är det en, ett, ett litet kansli, då. vi är tio stycken, som, som jobbar med de här frågorna. Eh, och eh, Jag gick ju verkligen igång på Ja, det här att försöka hitta liksom fondbolagens och fondspararnas gemensamma intressen. och Där Jag framförallt har ett uppdrag då att eh, jobba mot fondspararna eh, och försöka ja, men, eh, inspirera och utbilda, precis som du har jobbat med här, här på Nordnet i många år eh, för Det är ju så himla många som sparar i fonder, eh, vissa mer medvetna än, än andra. Eh, och Då vill jag lära alla allt de kan behöva tänkas kunna och liksom ta, ta, ta med lite bakom kulisserna i, i formbranschen. Det är ju mitt mål. Och Det tänker jag precis det vi ska göra i det här poddavsnittet också. Så det passar perfekt, perfekt att ha det här. Bra. Ja. Uh, nej men, för det här. För finns mycket gott att gräva i. i mm. statistik. Ni har en uh, utomordentlig hemsida där ni uh, publicerar lite flöden varje månad. Amen. Du lägger lite bloggar på uh, antingen lite undersökningar som du har gjort, och ni har även lite externa undersökningar och sådär. Exakt. Så att det finns mycket gott att gräva i, och för den då som är supernördig och, och nyfiken så får man ju då givetvis kika in allt det där. Fondbolagens.se är det väl? Ja, fondbolagen till och med. Fondbolagen. Kanske att s funkar också. Ja. Det ska jag testa, det vet jag faktiskt Medel inte. utan .se? Ja. testa. Jag är bara en och en och halv månad in i så alla detaljer sitter inte riktigt än. Ja, okay. det, det, det får vi ha överseende med. Då. Ja. Men, men det är lugnt. Men i vilket fall vet jag att du, du har gjort en ganska spännande undersökning på fondsparandet. Fondbolagen publicerade nyligen en undersökning med Daniel Waldenström Amen. där man har gått igenom lite fondstatistik och lite spar- och ägandestatistik. Där man kan konstatera att i princip alla vuxna människor äger fonder. Exakt. Det, det är ju i sig ganska spännande och gissar jag ganska unikt i världen. Ja, ja men Det tror jag. Eh, det är ju, tittar man i den rapporten som bygger på liksom registerdata från 2015 så, det, så ser man där att ja, men, hälften ungefär av, av alla vuxna liksom sparar liksom i fonder, eh, liksom privat eh, och Då är det liksom på depå eller på investeringssparkonto. Man har inte tagit med kapitalförsäkring. där. Eh, och tittar man sen när man lägger när på pensioner och PPM, och så där, alltså premiepensioner så, då är det nästan varenda svensk som har en fond. Och det, det är ju väldigt unikt. Ja. Ja, alltså, så länge man har kommit ut och börjat arbeta så får man ju ofta en liten tjänstepension. Om inte annat så får man ju en lite allmän pension och där i ligger premiepensionen. Du har lite fonder. Exakt. Och att då hälften av alla de här vuxna människorna väljer att aktivt spara det är också lite intressant. Verkligen. Och det är nog ännu fler. då om man liksom ja. räknar in... om eh, vi, vi har ju sådana undersökningar också. Nu var det här Men Vi gör ju mycket undersökningar där, där vi frågar det svenska folket också liksom, om attityder eller liksom hur man, eh, där man får självskatta. Eh, tittar man på såna siffror, så är det ännu fler som, som eh, upplever eller säger att de privatsparar i fonderna. Ah, okay funderar de de som inte sparar i fonder. Vad, ja. vad gör de? de? Hur tänker de? Varför sparar de inte i fonder? Nej, men det, det är en bra fråga. Det kan ju vara många som eh, bara sparar i aktier. då. Eh, skulle Man kunna tänka ja. sig. Men jag man får hoppas, att det, man, man får hoppas det, så att de liksom ja. har någon eh, långsiktig exponering ja. mot aktiemarknaden. Men det är nog ändå väldigt många fortfarande som inte sparar. Ja. Eh, och Det är ju liksom grunduppdraget tycker jag, i, i en roll som, som jag har att verkligen få de som inte sparar alls att komma igång. Eh, för det är många. Som som redan invigna och, och eh, Tittar vi bara sen jag jobbade på Nordnet då för ja, eh, nästan tio år sedan så, och fram till idag dag, så, så ser vi hur många som eh, har tagit sig till börsen och, och liksom sparar. så Det är en jättefin utveckling. Men vi vill ju fortfarande hitta de som inte har hittat dit eh, och få alla att liksom spara på ett sunt sätt. Eh, och det, det tycker jag är det viktiga. Ja. Nej, men, och det där kommer vi återkomma lite till, men jag gissar att det finns någon form av korrelation med utbildning. Liksom så där. De som har mer utbildning generellt sett sparar lite mer och sparar fonder. Så är det verkligen. Det, det visar ju Wallenströms rapport här att eh, utbildningsnivån påverkar verkligen i, till, i vilken omfattning som, som man sparar. Eh, och Tittar man då på ja, liksom universitetsutbildade jämfört med om man bara tagit gymnasieexamen så är det väldigt stor skillnad. Och det där vet ju du och jag från Unga aktiesparare, till exempel att, att ja, men utbildning i privat skolan är ju inte självklart. Eh, och När man då ser så tydligt i, i en sån här liksom rapport att det påverkar, ja men då, då vill man ju verkligen göra ännu större insatser i liksom skolan och i undervisningen och det är nog, det är inte bara gymnasiet det behövs utan det, det skulle nog kunna vara tidigare också och jag, även senare Jag gissar det för du har ju även de som kanske trillar bort och inte går gymnasiet eller har svårt att komma in i gymnasiet och, som då kanske inte blir exponerade mot den här typen av information Ja men exakt och, och dessutom så, så ser man sådär, det vet ju, vet ju vi i det projektet unprivat ekonomi som, som Unga Aktiesparare är en, en del av, och även Fondbolagens förening eh, där det ju är väldigt mycket ekonomiklasser man kommer ut och träffar. också eh, för att Då kanske man har en lärare som har förståelse för det här. och tycker att det är viktigt. Men vi vill ju att den här kunskapen ska komma till alla, oavsett inriktning. och Du är inne på någonting också någonting där med, med utbildningsnivån i, i kunskap, för det ser man också i den här rapporten att de som, som har utbildning till en högre grad också under 2010-talet har sparat på investeringssparkonto. Har man gjort det i, till förmån för kanske en vanlig depå då, så har man ju gynnats väldigt mycket skattemässigt. för att Börsen har gått jätte, jättebra och räntorna har varit väldigt låga. så Skattemässigt så, så har man gynnats av att att eh, ha placerat fonden också på det ah, rätt alltså, ställe. De som har lite mer utbildning har aktivt valt ett ISK Exakt. I, i lite högre utsträckning än de som inte har utbildning. Exakt. Ah, det var intressant också. Och det är också Och är det, det, Så vill man ju inte att det ska vara. Nej. Det ska ju vara liksom rättvist. Sen är, det ju, sen är det ju så att liksom på kontot Nu har det ju varit en, en speciell period där Liksom, räntorna har varit så låg och börsen har gått så fantastiskt bra och vi vet ju inte hur framtiden ska vara. Men när man tittar i backspegeln så hade man önskat att det var liksom betydligt fler. För annars så skapar det, det där klyftor ja. som, som inte är bra för samhället. Nej, och det är väl kritiken åt att vi har lite olika kontoformer. Att det blir ändå ett moment till när man öppnar ett konto hos Seinodnet eller vad man nu gör, och så har man en depå, en kapitalförsäkring, ett ISK, och där plötsligt börjar man fundera på: okay, vad ska jag ha då? Ja, men, okay, jag fick en depå, då får man väl börja där och så. Exakt. Ytterligare ett moment. Det hade ju varit i den bästa av världen man fick drömma lite. Så är ju liksom ISK det självklara valet. Det är det man ska ha, och det ska se till att ha goda förutsättningar för att kunna spara. Exakt. Ja, men. Ja, vi vet att även där har det varit och justerats lite i olika beskattningsnivåer, vilket har väl avskräckt. Och, och så där. Ja, men det, och det där är intressant. För att det eh, eh, började liksom backa tillbaka lite för att se liksom vad, också, vad syftet var med investeringspaketet Jag har också läst att så där, tanken var nog inte från början att det skulle vara liksom skattegynnat eh, liksom i jämförelse med någonting annat, utan att liksom grunden i det handlade mycket om att, att sänka trösklarna och göra det enklare. Ja. För att vi vet ju också på en depå... Inte med fonder, vissa läge, men med aktier då så ska man ju också deklarera. och Det tror jag många tycker är lite läskigt. Eh, och Sen har vi ju liksom haft tur i att, att eh, det har varit så liksom eh, skattefördelaktigt. Ja. Ja, men det men, så kraftigt. Ja, men, precis, men det blir ju en negativ effekt när, när vi har de här debatterna när det liksom, ja, men, där det upplevs som att det liksom ska försämras i att skatten ska hyjas. Eh, och för då, då tror jag ändå att det är många som kan bli osäker. Men är det här verkligen, eh, vettigt i förhållande till en, en depå? Och så väljer man kanske att det inte spara. istället. Ja. Och det tycker jag, tittar man på det här, eller lyssnar på det här- lyssnar så ska man komma ihåg att det viktigaste är att man sparar. Och Sen kan man göra det på en miljon olika sätt, men det viktigaste är att man sparar. Ja, ja. Och Jag tror att man ändå kan vara ganska trygg i att ISK är väldigt fördelaktigt. Dels då har du den här automatiseringen, skatten är låg, den kommer bli högre nu med räntan. Ja. Men räntan ska upp väldigt mycket innan det blir sämre än depå. Och, och där är vi inte riktigt än. Nej. Det är en bra bit kvar. Så att jag tror att Man kan vara ganska trygg med ISK. Ja, ha man ett långsiktigt sparande där man ja, ska placera i, i, i aktier då, så har man, då har man ju en förväntad avkastning som, som, eh, som, som borde göra att det där ska liksom bli bra. Sen vet vi inte hur det ska gå. Men Man får ju bara gå in med inställningen. Hur, hur, hur hoppas jag att det ska bli? Ja. Vad är min plan? Man får sikta på att ha en positiv avkastning. Det är, det är ett bra utgångsläge. Ja, men jag tänker det, det. det är dumt dum idé att spara och säga liksom att ah, det, det kan gå ner lite. Ja, men exakt. Och det där är knepet i den situationen vi har nu, där vi har haft en börs som har fallit en del. Och Det har kommit in liksom många sparare som säkert också har varit med om att det bara har fallit. Tittar man senaste halvåret då. Ja. Eh, och, och då kan man ju fundera på att sparande det var ju inte var toppen när jag förlorar pengar. Så att det igen... Var tålmodig, då. Var tålmodig. Det, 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 är det måste man tjata om. för Det är inte självklart. Nej, nej, nej. Men, men det är, eh, det är en av de liksom, strategierna som är vinnande, att mm. vara tålmodig. Att Verkligen. bara se till att ha lite is i magen under såna här perioder. Verkligen. För Det här är inte första och inte sista krisen. Och inte, och hur lång var det så där, man har aldrig en aning, men Vi kommer tillbaka. Ja, exakt. Men det är ju ändå, titta på det och mig som började jobba för ja, med då tio år sedan ungefär, och så har vi, det var då man liksom började tjäna pengar för att man jobbade innan man var student, och så eh, har man varit med om en fantastisk uppgång. Så är det ju många, liksom en hel generation nästan som upplever sin första, liksom, ja, men, eh, riktiga nedgång som, som ändå har varit en stund. Så har vi haft några bumps on the road längs vägen, men det här det är ändå någonting annat här. Det är det, men det kommer att komma glada dagar igen. Det kommer det, Sen, verkligen. När de kommer, det återstår att se. Ja. Men, uh, förr eller senare. men en annan grej jag tänkte komma in på, mm. som var ganska skönt... faktiskt, det här med, uh, okay, Utbildning Det var ju lite synd. Då, att man, Om man inte har utbildning, så sparar man i lägre utsträckning, fonder. Men det är ju ingen könsskillnad. Åtminstone. Nej. Det, jag blev ska jag säga, lite förvånad, tror jag. Mm. Men också samtidigt väldigt positivt överraskad. Ja, men det är väldigt positivt. Det som liksom, Sparandet ska ju vara liksom, men, demokratiskt. Ja. Det, är så här, det har ju både du och jag jobbat för i, i många år. Men så liksom, mer, mer vill man också att att, mer vill man också det ska vara jämställt. Och där är det ju ett problem idag att sparandet inte är jämställt. Och därför blir man jätteglad att se att men, fondsparandet, eh, ja, men då är det faktiskt... Eh, så, så nära jämställt det, det nästan kan vara. Och det såg Vi, i, vi gjorde en, en annan undersökning under våren där, där vi också liksom, ja men, frågade spararna om deras attityd till sparen. Och Då ser vi liksom samma sak. Eh, och det, sen är liksom det stora skillnaden i vilken risk man tar och hur mycket ja. hjälp man tar. Och så där. Men det spelar kanske liksom, eh, mindre roll, för alla har liksom sina egna preferenser. På risk. Eh, det viktiga är, är tillbaka att man sparar. Ja. Och, och män och kvinnor sparar i fonder i lika stor utsträckning. Ungefär någon procenten helt hit och dit. Ja. Men det är inte så stor skillnad. Eh, haken då är ju fortfarande att män äger mer. Alltså det finns ett större yes. nettovärde. Och det tenderar att vara så att män tar lite högre risk, eller åtminstone VILL ta högre högre risk för att få högre avkastning. Exakt. Och det där är ju... Eh, ja, men man kan se det där lite där från olika sidor. Problemet är med, med det liksom, långsiktigt är att det skapar ju en klyfta igen. Då, för att nu Under väldigt lång tid så har man ju blivit belönad av att ta mycket risk. Eh, och Då tar då män till större del högre risk än kvinnorna, så kommer männen då eh, liksom, liksom ha mer pengar. Och då blir, det, då blir det en klyfta som vi inte heller vill se. Eh, och Där så handlar det också om... mycket Tycker jag att, liksom att utbilda om vad risk är. För Vi ser också... Eh, ibland tror jag att det skulle vara liksom vettigt för män men att män också skulle ta lite mindre risk. Ja. För Det finns också väldigt många som kanske äger en eller två aktier som har gått fantastiskt. Eh, och så eh, Har man tur, så, så blir det jättebra. Eh, men faller det, sen så, ja, men då kan man också förlora jättemycket pengar. Så, eh, och där, där är ju fonder det fina, att du får, får din riskspridning. Ja, men Verkligen. Och sen är det väl lite så att män tenderar att månadsspara lite större summor. Yes. ja hänger ju ihop med löner liksom och sånt där, givetvis, men, men även där... alltså försöka jämna ut obalanserna. Ja, men verkligen. Finns det någonting man kan säga? för Det det, också blev lite svårare, att det är ganska stort månadssparande i, i de flesta åldrar. Ja. Att Även liksom längre ner. Mm. jag vet att Du har gjort en undersökning, här, och Andels mm. som privat i fonder. Och, är man i åldern 16–34 år, så är det 71 ja. vilket är ju helt Och maligt. Det är fantastiskt. Ja. Det är bra jobbat, Alexander. Ja, ja, Detsamma, Filip. Jag, liksom... det <laughs> det jag är... önskar att det var 100 procent, men 71 får vi nöja oss med. Ja, men jag tycker det, tycker det är helt fantastiskt. Så, eh, man ser också i den undersökningen att, eh, att det är också många yngre som sparar eh, över 5 000 kronor i månaden. Och det är mycket pengar. Eh, brukar jag prata om liksom, 90–10–regeln. Eh, kan, man, kan man försöka leva idag på 90 av sin lön och spara 10 för framtiden ja, men då, då har man en, liksom, ett väldigt bra utgångsläge. Eh, och Sparar man 5 000 i månaden långsiktigt i fonder ja, men då, då är det nog förmodligen mer än 10 för väldigt många. Ja. Och, och just den... Nu, nu tror jag att jag tolkar datan rätt, här, men att när jag har brutit ner det... Då, av dem som månadssparar, hur många är det som sparar Just 5 000 mm. eller mer? Och så är det 12 Exakt. Och Det är ju det är väldigt mycket. Det är mycket. Ja, det, det är 12 som har möjlighet att stoppa på 5 000 varje månad. Exakt. Nu kanske Det här är lite en produkt av sin tid. Det har varit låga räntor, billiga bo, boenden och lån. Exakt. Och att det har liksom varit goda tider som man har kunnat spara mer. Man kanske får förvänta sig att den kommer att gå ner lite, men, men ändå. Ja, men det och det, och det, det finns en stark vilja. Det var det Det jag ville komma in till. Ja. Det finns en sparglädje där ute. Exakt, och det är fantastiskt. Det är det, vi gillar. Och det, ja. det är det man vill liksom nu när, när börsen har gått lite kräftgång under, under en längre period. Så, ja, men då, då vill man ju att... Många ska passa på liksom att köpa, för långsiktigt, då, om det går som vi förväntar oss så, ja, men då, då kommer det säkert bli jättebra. Och just Med så, så ja, men då fördelar man ut det här och köper eh, både när det är billigt och ännu billigare och kanske lite dyrare. ibland. Och det, är, för det, det är så himla svårt att pricka de här topparna och bottarna. Ja. Eh, så, eh, det är Fortsätt jättekul det. att se. Sparglädjen är, är fantastisk. Den är viktigt att den håller i sig. Ja men det är den verkligen. Ja. Nej, nu ser vi ändå att det är liksom, utflöden nu ur fonder i år. Eh, och det, för det är en så här statistik som vi kommer med varje månad där vi, våra medlemmar då, rapporterar in och säger eh, hur, eh, hur deras ut och inflöden har varit i fonderna. Eh, och Då har vi sett nu under, under hela det här året Hittills, att på totalen, så är det ju utflöde. Vi har haft lite inflöde nu i, i, i april och ytterligare lite då i, i maj, men på totalen så, så tar folk ändå ut pengar från fonder. och jag tror att Det hänger säkert mycket ihop med det som du är inne på att ja men nu kommer, det kommer högre räntor det blir mindre pengar i plånboken. Men, men då hoppas man ju att... Har man tidigare sparat 5000 000 i månaden kanske man kan dra ner det där lite, grann, men att man inte slutar. Det är som Min gymnastiklärare sa när jag var yngre att när man är ute och springer ett lopp, så stanna inte och gå när du är trött. utan Dra bara ner på tempot. Ja. Och Så försöker jag tänka med sparandet också. Att Det är, så här, det, det, det är inte farten som spelar roll. Det är liksom att du har, ja, men gnugga lite hela tiden och inte stannar. Det det Jättebra råd. Gissa jag det här med utflöden att det ofta kommer i lite så här sämre perioder för mig att jag har kikat på format någon gång tidigare att. Man tenderar att vara lite reaktiv. Att när det är sämre tider så också då tar man ut pengar. Exakt. Ja, men så är det verkligen. Och Sen ska vi komma ihåg att när man tittar på den här ju datan så är ju de, de allra flesta gör ju ingenting. De allra flesta låter sina pengar vara. Så Därför brukar vi prata om de aktiva fondspararna, de som faktiskt flyttar och säljer av nåt och köper någonting annat eller plockar ut. och så. så. Så Det ska man ändå komma ihåg, att de allra, allra flesta ja. de gör ju faktiskt ingenting. De är långsiktiga. Jag för mig att Nettosparandet i say, februari i år, då var det liksom minus 22 miljarder. Yes. kronor. 22 miljarder är ju liksom mycket pengar. Verkligen. Eh, men det totala fondförmögenheten är väl typ så här 4 000 miljarder? Ja, det är nog till och med 6 000. Jag tror att det är 6 500. Vi kan ju... ni till och med i såna...? Ni... Eh, exakt. Så att det är 6 200 var det nu eh, sista maj. Då, ja, då inser så man att, det... att 22 miljarder även om det är jättemycket pengar. Så är det är väldigt lite i relation till. Exakt. Tusen. Plus liksom, miljarder. Exakt. Så Det, är, det där är viktigt att komma ihåg. också. Ja. Men det, det är så lätt att man, liksom, man pratar med flöden och så tycker man att 20 miljarder är, det är ju jättemycket pengar, eh, men allt det är relativt. Ja. Eh, det lär man sig om och om igen. Ja. Men de här 6 000 eh, plus miljarderna, mm. var, hur ligger de fördelade? Vet man sånt? Ja, men du var inne på 4 000 miljarder, och det är ja. så mycket som ligger i aktiefonder. Ah, okay. eh, och sen så eh, är resten då fördelat på, på räntefonder. Vi har också eh, blandfonder som är, det är näst största på 1 300 miljarder. Eh, och då, I en blandfond så har man ju liksom både aktier och räntor, då. Eh, så slipper man liksom sätta upp det ihop paketet själv. Så sen... Där är fördelning. och Sen har du lite, lite hedgefonder. Ja. Eh, och eh, ja, så finns en övrigt-kategori också. Eh, men, men, men Hedgefonder eh, har ju inte varit särskilt liksom, mycket kapital och inte varit särskilt eh, intressant för fondsparare. Men jag, men jag har börjat ana att det är lite där nettoinflödena är nu. Va? Ja men Det stämmer, det vi såg nu i maj att det är nettoinflöde i, i hedgefonder. Jag förmodar för att det var det i april också. Ja. Eh, och, och det, det är väl så där... Ja, lite klassiskt eh, tycker jag att det finns en... Det finns ändå liksom någon form av ja, förväntan på avkastning på sina pengar eh, men man är inte beredd att ta liksom, vilka risk som helst. Eh, och då, då är hedgefonder ganska populära. Eh, så är det. Men Av de här då, 6 000 plus miljarderna, eh, hur mycket privat sparande? Hur mycket tjänstepension? Hur mycket allmän pension vet man? Eh, det, det har jag faktiskt inte i huvudet. Det ska, jag, det ska jag bryta ner och kolla på. Ja, nej men det, Och Jag gissar att man kan kanske få ut det på er hemsida. Ja, men Det tror jag. jag ska, det finns så himla mycket härlig statistik och, och ja. ska vi vi se om vi kan bryta ner. Det? För det var lite nyfiken på är ju hur mycket är pension, för jag gissar att väldigt mycket av det där är... Pensionskapital? Ja, men det är det. PPM är ju väldigt stort och rapporterar in i de här liksom flöden också. Ja. Så att det är många pengar som ligger där. Och även, även tjänstepensionen. Efter ett helt yrkesverksamt liv då är ju i princip alla miljonärer i liksom sin allmänna pension och i sin tjänstepension Ja, men har man, har man liksom jobbat i 40 år eller vad det nu kan vara och, och ja, men haft, haft en tjänstepension som ligger, ligger och tickar mot aktiemarknaden, då, då ska det inte vara omöjligt alls. Ju. Nej, nej. Uh, I mean, intressant. En annan grej som jag faktiskt uh, vill diskutera med dig mm. är hur man resonerar. Jag vet att du har gjort en, en fråga här. Då, hur man resonerar i allmänhet när du väljer en fond. Mm. Och eh, Det som folk då anger mest är att jag tar råd från min bank eller annan professionell rådgivare. Mm. Det var 43 mm. eh, Sen 22 säger att jag lyssnar på tips från familj och bekanta. 24 säger att jag läser fonder på webben och i media. Eh, och sen då 39 säger att jag letar aktivt själv efter en fond som passar mitt sparbehov. Mm. Det var ändå intressant att det är så många som fortsatt tar råd från bank och rådgivare. Ja, verkligen. Och det är... Alltså... Där, här finns det också liksom skillnad mellan, mellan kvinnor och män också ja. i hur man väljer att agera. Jag tycker i grunden så tycker jag att eh... Det är jättebra att man liksom pratar om pengar med någon annan. Eh, för att Det är jättesvårt att sitta och vara eh, med liksom själv på sin kammare och komma på de bästa idéerna. Eh, det, det har ju varit en av de mest fantastiska så med Unga att Man får input hela tiden och man får lyssna på hur andra gör och liksom bolla sina liksom, tankar och idéer. Så att det, det, det tycker jag att liksom fler borde göra. Och sen om det är med än en, en liksom kompis, eller familjemedlem eller rådgivare. Det kanske spelar mindre roll. Ja. Det viktiga är ju att man kommer ihåg, om man liksom har en rådgivare till exempel att många rådgivare har ju också liksom en, en egen agenda. Precis som man går till Elgiganten och, och ska köpa en tv, så, så säger de nog inte att så här, men gå till eh, den andra butiken och köpt tvn där, utan de vill sälja sin tv. såklart Det, så det, det har ju liksom rådgivare på bankerna det uppdraget också. Såklart. Eh, så såklart, Man ska bara komma ihåg eh, liksom vem man pratar med och vad, vad den har för agenda. Nej, jag håller med. Alltså att, eh, det, att man behöver få tipsen, det, det förstår och Det ju vi alla. att Man vill liksom få information innan man fattar ett beslut. Eh, men att, det var just en ganska stor könsskillnad, mm. att kvinnor i högre, mycket högre utsträckning går till just bank eller rådgivare, men försöker hitta på egen hand- liksom fond som passar. mitt sparande. Exakt. Men Det, är, och det finns en utmaning också i, med, med liksom råd, För Det finns ju jättemycket rådgivning som är jättebra. Ja. Eh, liksom där, där du har- analytiker och personer som är jättekunniga. Det finns ju också ju regelverk. Min jämförelse med, med eh, tv-butiken kanske är lite haltande. för Det finns ju det jättereglerat hur rådgivning ska gå till. Eh, och, och Här ser man ju också... Det, man brukar prata om något som heter advisory gap. i att eh, det, Rådgivning kostar ändå liksom så mycket pengar, och det, du behöver... Eh, ja, men liksom, ta ut betala, eller kostnaden för det här liksom, någonstans och Det har gjort att liksom, tittar man internationellt att tittar det är ofta rikare personer som har möjlighet att få råd eh, och de med mindre pengar har inte samma liksom, tillgång till det. och Det blir ju också en i liksom, ja, demokratiseringsandan inte, inte perfekt. Man vill ju att, att bra information ska vara tillgänglig för, för alla som behöver den. helt enkelt ja. Ja, Verkligen. Men sen tycker jag också att man kan skicka med att det går att hitta på egen hand. Det är inte så svårt. Man behöver inte göra det svårare för sig. än vad det Det måste vara. Nej. Det man ska komma ihåg är att ihåg Allt som handlar om sparande det är liksom framtid. Du mm. köper en fond, en aktie, ett finansiellt instrument för att du tror på att det här ska gå bra. i framtiden. Exakt. Och Det vi alla har gemensamt är att ingen vet vad som händer imorgon. Nej. Är inte det fantastiskt? Det är, ju helt, det är helt perfekt. Ja. Så att det spelar ingen roll hur mycket utbildning någon har. eller hur många timmar De har lagt på att försöka analysera, de kan fortfarande inte veta Nej. vad som händer i morgon. Det är ju aldrig någon som visste att det skulle bli liksom ett fullskaligt krig och att det skulle Nej. bli en så stor påverkan. Vissa anade det, Kanske ena faktor, men inte anade nästa faktor, hur stor efterföljd effekten effekt Ingen hade en aning om att en pandemi skulle bryta ut, även om vi vet att pandemier bryter ut. Men covid blev plötsligt liksom en världsnyhet och ja. det hade väldigt få räknat med. Så alla har ju egentligen samma typ av förutsättningar? Exakt. Och Då är det bara liksom vilka verktyg man har med sig ja. in i det. Helt ja. Enkelt. Ja. Och det är det, det jag tycker är liksom det viktiga i att alla ska få de verktygen. Och Sen eh, kanske man ibland behöver liksom prata med nån annan för att få liksom nya verktyg eller nya liksom insikter. du men, men, eh, tror... kommer ju rätt långt på en, eh, liksom Du har fem fingrar på näven. Ungefär så många fonder kan vara bra att ha i en portfölj. Några av de där kan vara aktiva, några kan vara passiva. Man får välja själv lite hur många man vill ha. Och se bara till att de där fem fingrarna de ser lite olika ut. Så ja. välj gärna lite olika fonder. Exakt. Någon global, någon lokal, någon lite mer spännande tillväxt, någon kanske nisch där det finns en möjlighet till överavkastning. Och så bara fundera om jag betalar en rimlig summa för det här. Ja där har man kommit jättelångt. Ja men man har verkligen det. Och, och det, är, det är just de här liksom medvetna besluten. Det är dit vi vill nå. Att med de här verktygen så ska man kunna veta. Ska jag köpa en fond eller ska jag köpa fem? Mm. Eh, och det finns ju inget liksom rätt eller fel. Utan man måste ju bara gå till sig själv och fundera på. Vilken exponering vill jag ha? Någon kanske tycker att nej, men jag vill bara investera i Sverige. Eh, för att eh, här är det lättare att hålla koll på bolagen. Så här. Det finns ju lika många... Liksom, Investerare som det finns, eller sparare, liksom, lika många strategier finns det. ju och Det fina är ju att man, man får ju välja liksom sin inriktning. Och, och då, ja men att då veta... Så här, men jag, jag väljer att köpa fem fonder eller jag väljer att köpa en fond. Eh, så länge man vet varför man gör det ja, men då kan man också följa det där och sen ändra sig om, att, om man liksom lär sig mer eller kommer på någonting annat längs vägen. Och det är det som är... Tror både du och jag genom åren har fått fråga väldigt många gånger vad ska jag köpa. Och Jag säger varje gång jag har ingen aning. Eh, och Även om man skulle liksom säga till någon att... Men, så här, det här jag har jag köpt. Köp samma du. Eh, så Det svåra med det är att jag ångrar mig ibland. Ja. Jag gör en investering och sen kommer jag på nåt annat. Eh, och Då är det jätteknepigt för mig eh, och om, om jag har sagt till någon annan att så här, men, köp som jag för att den behöver veta varför man har köpt det här så att man också kan fatta beslut om när man ska jag köpa mer eller ska jag sälja. Eller ja, precis. Så egna beslut är det bästa. Ja. Alltid, alltid, innan man klickar den där köpknappen. Ja men verkligen. Ja. Ta tips. Det är, det är kul att diskutera. Men man kan aldrig få övertygelsen genom ett tips. Nej, verkligen. Och alla olika sparar och sånt där. Och sen kan man ju kombinera aktier och fonder. Verkligen. Alltså, jag, jag själv jag, jag är väldigt mycket en aktiekille. Jag ja. gillar aktier. Nu äger jag lag så någon kommer säga här: Men det är bara glorifierade liksom, fonder i, i aktieform. Liksom. Ja. Och det kanske det är, men jag gillar dem ändå. Exakt. Ja. Jag också. Uh, så, så, liksom, jag gillar att äga aktier. Mm. Men sen kan man ju ha fonder och jag har fonder för att. Garanterat! att Jag köper varje månad. Mm, bra. Så det dras lite pengar från lönekontot in i de där de fonderna. Mm. Så jag har ingen ursäkt, jag kan liksom inte undvika det. Då vet jag att det var liksom tuffa på. Mm. Det är hur bra som helst. Jag är ju också jätteaktieintresserad. Och, och säga men var, varför bör jag börjar jobba med fonder när i gillar aktier. Eh, och fonder är ju bara en paketering av aktier. Eh, så att det, eller räntor kan det också vara. såklart. Så att det det mesta ligger ju i aktier. Ja, men det är verkligen det. Och särskilt nu också med, med den räntemiljön som vi har haft så, så har det inte varit lika enkelt för räntefonder att liksom skapa, skapa avkastning. Men, men det är ju... Blandningen är ju fantastisk om man vill ha den. Och då, ja, samma sak. Jag har också pengar som går varje månad från lönekontot in i ett antal olika fonder, och så köper jag lite aktier också. för jag tycker Det är jätte, ja. jättekul. Och det ska man komma ihåg. Sparande ska, det ska ju vara roligt. Ja. Vi pratar sparglädje. Och det, det måste vara kul. Ja. och Då behöver man ibland sätta upp lite sådana här system så att man garanterar och ibland göra lite manuellt. Men... Man får anpassa efter egen förmåga. Verkligen. Det också kom på är också att ja, men Jag har liksom ett månadsbarn i fonder där plocka pengar stoppar in. men Sen har vi även på norden att man kan skopa eh, upp liksom cash på kontot och köpa fonder. Oh. Alltså, mm. Finns det lik likviditet? så Det har jag även och det har jag framförallt nu när det har varit mycket utdelningar. och sånt. Ah, in, Finns det några kronor kvar, ja, men då du ni... de in i lite fonder också. Ah. så att det hela tiden liksom sugs in i fonder. sugs och det, är ju egentligen, det är det jag gillar med fonder. Att det går alltid att liksom stoppa in även småbelopp. Har jag 127 kronor över, ja, men du kan trycka in din ja, men det i en fond. Exakt. och Det är, det som är en av fördelarna, att man kan köpa för liksom mindre pengar. Ja. Eh, man kan spara liksom, eh, Förut var det ofta en lapp och nu är det ju många fonder som, som, eh, där man kan köpa för mindre än 100 kronor. Också i varje. Så då kan man också sätta ihop en portfölj. Så det, det, eh, det är ju fantastiskt aldrig varit enklare. Nej men Det har inte varit enklare. Det, det är så många... liksom, kommer vi tillbaka till Unga Aktiesparare igen. De men, men, uh, har ju några gyllene regler som man liksom ska följa. och jag tycker Det är så fint med fonder, för att man, liksom, man prickar dem så mycket. I, uh, och De här gyllene reglerna handlar ju mycket om att det ska vara, Man ska spara regelbundet, det ska vara långsiktigt, man ska förstå vad man köper. Fonder är ganska, liksom, det är ganska lätt att läsa på, inriktningar och förstå. vad Man gör. Man behöver inte kunna allting om varenda innehav. Utan man, liksom, man förstår det på en övergripande nivå. Ja. Eh, och liksom Men Sen har du ju en förvaltare som ska göra jobbet, eh, och, och det betalar man en liten, en liten slant för. Ja. Sprida riskerna är ju också en sån regel. Det kommer automatiskt, som, det kommer automatiskt. Du ska ha minst 16 innehav i en fond. Många har betydligt många fler. Så att, eh, Det är en fantastisk sparform. Ska vi bara orda lite snabbt om det här aktiva passiva? Mm, uh, det, det är en konstant diskussion. Liksom. Mm. Men, men Det finns ju den här två typer av fonder. Om man det. Du har passiv fond mm. och du har en aktiv, förvaltad, där det kostar lite mer. generellt sett. Mm. Vad, vad är dina tips? Hur ska, hur ska man tänka kring aktiva eller slash passiva? När passar de? Liksom, hur ska man fördela dem? Och så där? Ja, men jag, jag sparar själv i både aktiva och passiva. Och jag för mig så har jag försökt liksom tänka på så här, men vad är jag är ute efter. Eh, men en, Ska man som liksom hårdare lite, så brukar jag tänka som en passiv förvaltning att då köper man lite värden som det ser ut. Eh, du, du, en, en fond följer ett index, det kan vara Stockholmsbörsen och så köper den Stockholmsbörsen som Stockholmsbörsen ser ut hela tiden. Eh, Medan en, en aktiv förvaltad fond... Ja, men där kan det ju finnas ett, ett tydligare tema. Det kan vara hållbarhet, eller det kan vara en viss region eller det kan vara någonting annat. Mm. Eh, och, och Då kanske jag har en, en idé om att men jag skulle gärna vilja eh, få exponering mot eh, småbolag i den här regionen. Ja, men då, då kanske det inte finns en passiv eh, fond som, som kan ge mig det. Utan då vill jag köpa någonting där, där jag har en idé om ja, men jag vill att världen ska se ut. så här. Ja, men då, då passar aktiv förvaltning jätte, ja. så att eh, Det finns inga rätt och fel där, utan man får man gå till sig själv. Nej, men jag, jag, jag gillar den där... Du var inne lite på småbolag. och så där, att En aktiv... Det kostar lite mer. Mm. Man behöver då fundera på om det är värt det. Mm. Uh, och vi vet att i, Långt ifrån alla fonder som slår sitt jämförelseindex... En hel del ligger däromkring, yes. även efter avgift. Så att Det är inte så illa som det låter ibland. Nej. Men det, det är givetvis så att några inte slår det och sen tar ut avgifter. Men, men jag brukar gilla att använda aktiva fonder där- det finns en nisch, mm. där jag kanske själv inte har kompetensen. Det kan vara allt ifrån liksom, läkemedel, life science till fastighetssmåbolag eller vad det nu än är. Eh, och där jag tror att det finns en överavkastningspotential. Mm. Nu, nu är det säkert någon liksom, aktiv Sverigefond som blir lite ledsen i, på mig. Men jag tror att det är kanske är där man inte hittar den bästa liksom, avkastningspotentialen. Köpa en aktiv fond som ska köpa storbolag i Sverige, eller stora medelstora bolag utan det är ju snarare kanske en aktiv förvaltad småbolagsfond. för Småbolag tenderar i sin tur att slå stora bolag. och Det kan vara svårt att veta vilka man ska just välja. Ja men Det, det skulle kunna vara så. Sen kan det ju vara, även på liksom storbolags, liksom, nivån om man har en stor Sverigefond, till exempel så, så eh, lyckas man hitta eh, men, en, en förvaltare som kanske men, bara plockar bort dem som, som man tror ska leverera sämst. Men, då Bara där så kan man ju liksom slå index. Sen är det en, en utmaning tycker jag är att man pratar så ofta liksom bara om avkastning. Och jag tror att Det finns jättemånga sparare som också har... Liksom, eh, tittar vi nu liksom på hållbarhet, så är det, det är jättemycket debatt mm, om, hållbarhet, det. om det. Ska hållbarheten liksom ge överavkastning eller ska den ge liksom lika mycket avkastning som någonting annat? Men du säkerställer att du bara investerar i det som du vill. För det kan ju vara någon som känner att men jag vill ha exponering mot Stockholmsbörsen men jag vill inte vara exponerad mot Z. Ja, men Då kan man ju få det i, i en fond som väljer bort dem. Man kanske också vill ha en förvaltare som är liksom, aktiv i de här bolagen. precis Du och jag gillar investmentbolag. Och en, en stor fördel med investmentbolagen är att ja, men då vet man att man har en aktiv ägare. ofta men det, och det kan ju en, aktiv, eller en, en en fondförvaltare vara också. Eh, och Har man en, en, en aktiv fond med färre innehav, så är det mycket lättare att vara kanske både liksom en stor ägare i de här bolagen, ta plats i valberedningen och faktiskt påverka de här bolagen mer än vad en, en, en indexfond kan, som, som äger väldigt många innehav. Sen finns det liksom system för att och vara aktiv ägare som indexförvaltare också. Men det, ja, det gäller att liksom ser det från olika håll. Och där, där jag tror att eh, Det finns en utmaning i att liksom bara prata avkastning också. Eh, för Det kan finnas liksom andra syften i hur man eh, får en avkastning. Jag tror inte Alla är beredda att få avkastning till vilket pris som helst. Nej. Nej, nej. Uh, och det finns det absolut anledning att diskutera mer. Mm. Och jag, jag vill minnas att i statistiken att det ändå varit mindre utflöden, eller kanske inte ens utflöden ur uh, hållbara fonder. Ja, I mean, det finns ju det nu... Uh, det, det, det händer jättemycket på hållbarhetsområdet, och, och en sån... Uh, uh, grej som har kommit nu sen, sen förra året, då, eh, i mars 2021 är att fonder ska, eh, kan sätta en... en liksom, eh, man tillhör artikel 9, eller artikel 8 eller artikel 6. Här eh, Och här eh, tv på Nordnet. Som, eh, det är väldigt lätt att filtrera ut de här. Eh, och då, då kan vi se att ja, men i, i, i Sverige så är det väldigt många fonder som har Eh, satt de här liksom, artiklarna på sina fonder, och vi ska förklara vad de är. Artikel 9, då har man liksom, hållbarhet som, som mål. Eh, de investeringar man ska göra man gör, eh, så, så finns det liksom, ett hållbarhetsmål kring dem. Medan artikel 8, så ska man liksom, främja miljö och sociala egenskaper. Eh, och, och där så ser vi då att i, under det första kvartalet så var det, jätte, ja, men det var ju stora utflöden i aktiefonder men det var inflöden i artikel 9-fonder, mm. eh, som då, ja, ska vara de mest hållbara. Då. Ja. De här mörkgröna. De mörkgröna. Ja. Exakt. Och är det... där är också en utmaning med den eh, klassificeringen. Att man tänker ju ofta att ja, det gröna så kopplar man det till, till klimatet. Ja. Men här ska vi också här komma ihåg att liksom, eh, hållbarhet i liksom ESG då är ju både klimat, det är också eh, liksom styrning och det är också sociala aspekter, så att det är ett bredare spektrum. Ja. Och Det är alltid med såna här regelverk. när De kommer, de, är, de har nyanser av trubbighet men det är ändå bra att det finns verktyg för den som aktivt känner att jag vill liksom ha en möjlighet att kunna filtrera. Exakt. Äh, och vi har det på hemsidan. Mm. Det är inte alla fonder som har... jag vet liksom att En del fonder har kanske valt att lägga sig som en artikel 8 Inledningsvis, men de har kanske ett större hållbarhetssyfte. Men vi vill liksom se lite vart regelverk, scopeet tar vägen. Exakt. Så man, man får fortfarande vara ändå lite, lite aktiv i, i att läsa på liksom, om fonden och vilket syfte hur de skapar den där avkastningen. Exakt, och vad liksom deras ambition med hållbarheten är. Och det, ja. det, kommer, det här är liksom bara i sin linda, känner jag. Jag eh, skrev min kandidatuppsats om hållbara fondinvesteringar. Och då kände jag att så här, nu händer det grejer. Men nu känner jag verkligen att det händer grejer. Så tycker man att det här området är spännande, och det, det tror jag att man ska liksom hålla koll på, för att eh, hållbarheten är, liksom, den är här för att stanna. Och det är tydligt när de här regelverken kommer nu, och från, från EU, att ja, men det här det är på allvar. Liksom. Vi, vi har satt upp tydliga mål som, som eh, vi ska nå gemensamt i världen och ska vi lyckas med det så måste vi liksom agera. Och då blir det som du säger att det kan bli lite trubbigt i början och det liksom, man, man kan nog uppleva också att man pressar igenom det här på ett sätt eh, som, som inte är jättelätt att anpassa sig till. Men, eh, men det känns ju tydligt att eh, strategin är så, för att vi, vi har lite bråttom. Ja, det har vi. Men det är viktigt, tror jag, att man, när, om man nu känner att det här är så här, hållbarhet är viktigt för mig, att man att man ser till att läsa på lite och håller sig Absolut. lite uppdaterad. just för att Det går inte för att det finns mycket greenwashing och uh, det är bolag som vet att det här är hett och vill rida på den trenden för att attrahera kapital. Exakt. och Sen är man lite so-so. Liksom drivs i rätt riktning. Exakt. Så det men, men verktyg kommer, och det kommer komma fler. Och Är man, ba, är man lite lyhörd som sparare, så, uh, så det är det inte så svårt att hänga med. Men det är bara att vill till att man faktiskt hänger med, lite. Verkligen. så att man inte dribblar bort sig själv. mycket. alldeles för Filip, uh, uh, vi har pratat massa fondsparande. Här. <laughs> till ja. flyger i väg när man har kul. Det gör den verkligen. Ja. Du... Uh, Härligt att få göra ett poddavsnitt med dig igen. Jag det har blivit några genom åren, men det var ett tag sen. Ja, men det var verkligen ett tag sen. Ja. Första, Första gången i Sparpodden. Det är verkligen en ära ja. du, det är nära att ha dig tillbaka. här på Nordnet. Tack. Och eh, jag vet att ni lyssnare har fått, fått med er massa matnyttiga fondtankar. Eh, och hoppas att ni blir lite vassare fondsparare tills nästa gång. Så jag tror att Med det tackar vi för oss. Tack så mycket. Och ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao på er! då.